Welcome. Very welcome to the studio. Here we have the Mr. Bass Player. Hello, yeah. Alltid, alltså inledning så är det två takter. Sen är det alltid en takt innan alla, varenda refräng. Innan refräng och en takt, även på solo. Då blir det för lite anslag. Det blir för lite anslag, vet du. Kan du köra lite på bastrumman där? Så jag går taxa. Det är precis samma som det här. Det är bara trumman som är under. Det är precis samma sak. Ja, det är snyggt. Ska jag se vad du flänar? Allt, ungefär. Men... Har du gjort vad du ska? Ja, nej, inte på det här. Jag gjorde massor igår. Just det, sitter jag inte och flänar? Nej, förlåt. Be om ursäkt. Jag ber om ursäkt, förlåt. Allting på hold.